Nemo, kolla. Grattis på födelsedagen. Ja må han leva. Ja må han leva. Ja må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva. Ja visst ska han leva. Ja visst ska han leva ut i 100 år. Fyrfaldigt lever för Nemo som fyller 7 år idag den 26 februari 2010. Han lever hipp hipp. Hurra, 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 hurra. Det var 2011, annars var det. Ja just det, 2011. Och Nemo vill backa på tårtan. Det måste han ju få. Backa på tårtan, jag ska få jättemycket. Jättemycket. Här då. Hedda. Hedda. Så är festen slut. Man får ont i magen. Uff. Så. Vad sprang Hedda på toa?